Ja, bilden är viktigt, vi ställer höga krav. Så jag sköter förhandlingen och du håller käften. Ja. Bra. Vet du, ska inte lita på sådana Stockholmsfolk. Det är giriga satan, de kan lura en till både höger och vänster. Så det är ert krav? Ja, 4 nya vinterdäck till bilen och 1000 spänn var i fickan. Och det är inte förhandlingsbart. Vi har en deal. Jaha, de har förhandlat till sin lyxkontrakt och ska bli en liten TV-stjärna, eller hur, Bill? Jajamän, på SVT Play i vår kommer det bli premiär, så då får ni se till och kolla. Ja, nu kör vi.